Ja, hejsan, mitt namn är Lars Hjelmberg och jag undervisar på Korrespondensgymnasiet i Torsås. Idag ska jag ha en liten kort lektion om tropiska cykloner. Hur uppstår de och hur är de möjliga? I bakgrunden så har jag en bild som faktiskt där vi har Filippinerna i mitten. Filippinerna har precis nyligen drabbats av en fruktansvärd cyklon. Här har ni en bild från SMHI där man kan se den här cyklonen, hur den drabbar landet. Jag tänkte jag skulle berätta lite om hur de här cyklonerna uppstår och vad är det som gör att de kan vara möjligt att de kan uppstå. Det är inte så svårt att förstå detta heller. Jag vet inte om ni har hunnit se lektionen om Corioliseffekten, men Corioliseffekten är en nödvändig del för att de här tyfonerna ska kunna uppstå. Det är så här, om jag jag visade på, i den lektionen i alla fall, så visade jag hur Corioliseffekten på norra halvklotet får de stora vindsystemen att vika av i högerled. Då har ni västvinddriften uppstår som en följd av att ifrån det subtropiska högtrycksbältet så svänger vinden av och så drivs västvinddriften på. Vind som rör sig söderut ifrån det subtropiska högtrycksbältet viker av åt det hållet och så driver på passadvindarna som finns vid ekvatorn. Så Corioliseffekten får de stora vindsystemen att vika av i högersväng, alltså med sols på norra halvklotet. Men när en sån här tropisk cyklon uppstår, eller en cyklon överhuvudtaget, så kommer vindsystemet, då kommer vindarna i den att snurra mot solsvarv. Och det är också en följd av Corioliseffekten, därför att om du har, här har vi ett lågtryckscentrum. Så när vinden som kommer mot lågtryckets centrum är på väg, den som är söderifrån, den viker ju av. Därför att sådana är Corioliseffektens lagar. Den har hög, ni kan titta på den lektionen så förklarar jag det bättre där. Och vinden norrifrån viker också av och detta kommer att starta en cirkulation. Vinden kommer inte att träffa lågtryckets centrum en gång, utan den kommer att bli en cirkulation som bibehåller det här intensiva lågtrycket och som skapar de här luftvevlarna in emot lågtryckets centrum. Lågtryckets centrum, för att en tropisk cyklon ska kunna uppstå så krävs det ett väldigt lågt lågtryck, ett lågtryck på luften. Och hur kan det här uppstå och hur kan det... Jag ska bara ta och rita. Vi ritar havet här. Det skulle ju varit blått. Tryckte jag, klickade på blått. Ja, det kvittar. Över havet. Det finns en sak som krävs här och det är att havet är varmt. Minst 27 grader. Det låga trycket som finns här ovanför i lågtrycket. Om vi säger här har du lågtryckets centrum. Rita ett L där bara för att ni ska se det. Det som händer över vid lågtrycket är ju att det blir tunnare luft där än vad det är runt omkring. Där man har ett högre tryck. När jag jobbade en gång i fabrik. Jag jobbade under flera år faktiskt i fabrik. Mitt huvudsakliga jobb där det var att stå vid en gryta och koka chilisås. En vakuumgryta. Vi använde även vakuumgrytorna när vi gjorde lingonsylt. Det var på Felix, spelade inte så stor roll vad det var. Men vakuumet hade man i grytan för att kunna suga ur fukten egentligen ur framförallt lingonen. Då körde man med vakuumläge på en lång stund för att ånga bort vatten för att kunna höja mängden lingon i förhållande till vattenmängden. Så att så bra lingon, nu ska jag inte stå här och göra reklam för något, men så bra lingon kan man inte koka själv hemma som vi kokte där. Man har ju inte den utrustningen. Och förresten så var det rårörda lingon så det var inte kokta. Men man använde vakuum för att suga ur fukten. Lågtrycket, det är inte vakuum men det är ju ett lågt tryck. Det gör att massa luft, vatten avdunstar ifrån vattenytan. Här blir mycket fukt i luften i botten av lågtrycket. Det blir alltså i de lägre delarna av klimatet så har du en väldigt, väldigt hög luftfuktighet. Den här höga luftfuktigheten, så länge den är vattenånga så väger den. Det är ju massa i den här vattenångan och en del av lufttrycket. Men hemligheten till att uppehålla lågtrycket, det är ju att när vattenångan stiger uppåt och luften stiger uppåt, då kyls den. Och luft som kyls
kan inte innehålla lika mycket vatten som varm luft. Då helt plötsligt blir det kondensation i detta och vi får nederbörd och regn. Och vad händer då med den här luftmassan som bestod av så stora delar vattenånga? När vattnet regnar bort, då försvinner ju massan i luften och det bygger på lågtrycket. Så lågtrycket är jätteberoende av varmt hav. Det måste vara, man brukar säga 27,5 grader ungefär, 27,5 grader varmt minst för att man ska kunna få den här riktiga effekten. Då blir lågtrycket en självförsörjande motor egentligen. Corioliseffekten driver också på den. Så att lågtrycket kommer att fortfara och vara lågt så länge det är över ett varmt hav som förser den med den här fukten som kan orsaka regnet. Luften som kommer från sidorna och som driver in emot lågtryckets centrum är ju ute efter att utjämna trycket. Alltså de sugs in här och kommer luften väl dit så skulle det ju bli en tryckutjämning. Men problemet är att luften kommer ju inte fram. Därför att det här med Corioliseffekten får ju luften att vika av. När den är på väg emot lågtrycket så viker den av. Började för högt upp där. Och föder rotationer då istället. Som fördröjer påfyllandet. Så att påfyllandet utav luft till lågtryckets centrum blir fördröjt. Och lågtrycket kan då byggas på så det blir större och större och större. Och de här cirklarna runt om, insugande cirklarna, blir större och större. Den blir ju ett fel håll, va? Nej, det blev det inte. Det är bara jag som ritar snett. De kom alltså längre och längre ut. Och de här jättestora lågtrycken som det som drabbade Filippinerna, det var ju större. Det var ju i storlek var det som hela Kina ungefär. I ytter, de här jättecirklarna. Och det blir enorma hastigheter på vinden här. Det rörde sig om uppemot 200 sekundmeter. Det är alltså enorma hastigheter på vinden. Det blåser kul precis allting. Men det som är nödvändigt för att den här cyklonen ska uppstå, det är det extremt låga trycket som uppstår som en följd av regnet och av Corioliseffekten. Så det som behöver, som gör att lågtrycket stannar av, det är ju när lågtrycket drar in över land. För då, när det kommer in över land, då finns det inget hav som effektivt kan fylla på lågtrycket med ny energi i form av vattenånga och nederbörd. Eller att lågtrycket driver in emot ekvatorn, för i ekvatorområdet, där finns det ju ingen Corioliseffekt. Man kallar det ju ekvatoriella stiltjebältet. Då kan också lågtrycket utjämnas genom att de här pilarna, eller vindriktningen, slutar ju vika av. Och så kan vindarna nå rakt in mot lågtryckets centrum och en tryckutjämning kan ske. Så att vid ekvatorn, där finns det ju ingen Corioliseffekt. Då kan det inte heller bli uppstå några tropiska cykloner. Men en cyklon kan driva in för att långsamt avstanna. När den väl kommer in över det området. För där finns inte drivkrafterna. Motorn till själva cyklonen försvinner. Och likadant när den går in över land. Så om en av de här faktorerna tas bort. Så kommer cyklonen att ebba ut. Egentligen är det inte mer avancerat än så. Det ni ska känna till. Det är ju att en tropisk cyklon alltid roterar mot sols. Det här är ju lite spännande, va? Motsols. På norra halvklotet så innebär det att den snurrar i vänstervarv. Så här. På södra halvklot är motsols att den snurrar i högervarv. Så att de rör sig som spegelvänt emot varandra. Hade jag nu varit lite på alerten så hade jag haft någon vädersida öppen där jag hade kunnat visa att animeringar på vädret när ni tydligt skulle kunna se det här. Men gå in på till exempelvis klart.se och så väljer ni väder och satellitbild på hela jorden. Och så kan man få flytta sig mellan dags vad som är idag och vad som kommer att vara. Eller vad som har varit de närmsta dagarna. Så kan man se hur de här lågtrycksområdena med de här cyklonerna. För det finns alltid cykloner någonstans i världen. En del, det är väldigt sällan det finns så kraftiga cykloner som den som drabbade Filippinerna. Men oavsett när du går in på klart.se så kommer du kunna se de här
cyklonerna, och då kan du se hur de rör sig parallellt emot varandra. På norra halvklotet så rör de sig i motsolsvarv, det som för oss är motsols, och på södra halvklotet skulle vi tycka då att de rör sig med sols. Fast vore vi där nere så går ju solen andra hållet, men det är en annan förklaring. Är det något ni undrar över? Och om du är elev här på KOR, då kan du ringa mig så ska jag försöka förklara det bättre, eller mejla mig. Jag är egentligen ofta är bättre i skriven form än i muntlig. Ha det så bra. Hej!